Björnqvist. Och inledningen av den andra halvleken visar återigen att Örebro inte är riktigt på banan. Salomonsson med ett inlägg och Sören Riks, det är 5-0. Men vad gör Örebro? Vad är Örebro? Det är ju inte en spelare som har en aning om hur man ska bete sig i eget straffområde. Det står 3-4 spelare runt omkring. Sören Riks helt ensam. Är han osynlig för örebroarna? Ingen markering. Och det här är IFK Göteborgs kväll, för det är ingen ren träff. Men den blir perfekt. Jag tittar på markeringsspelet här. Vad är det frågan om?